Nu ska du få höra en spännande berättelse. I den här staden bor Pelle Svanslös och alla hans kompisar. Pelle är vän med de flesta. Fast Måns, Bill och Bull är inte alltid så snälla mot honom. När de andra katterna är elaka mot Pelle så måste han vara listig. Då ordnar sig allt till slut. Men vad är det som är på gång idag då? Vad håller ni på med? Frågar Pelle när han träffar Måns, Bill och Bull som är full färd med att sätta upp flera affischer. Ser du inte det? Säger Måns. Kan du inte läsa? Säger Bill. Pelle kan inte läsa. Säger Bull. Pelle kan inte läxa. Och vi ska ha en sporttävling. Den kallas kattmästerskapen. Och du är ju en riktig mästerkatt. Så du ställer väl upp och visar alla hur bra du är, va? Klart du vinner, säger Bill. Klart du blir bäst, säger Bull. Nej, jag är faktiskt dålig på sport, svarar Pelle. Ja, om det inte är frågesport förstås. Ja, men kom igen nu då, Pelle, manar Måns. Men tänk om jag misslyckas. Då kommer ju ni bara börja retas, säger Pelle. Nonsens, svarar Måns. Kära Pelle, vi är säkra på att du vinner 800 meters loppet. Jaså. Jo, man har ju sprungit ifrån en hel del ilskna hundar i sitt liv, resonerar Pelle. Ja, där ser du själv, säger Måns. Vov, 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 skäller Bill och Bull. Jaha, ja, okej då. Ja, räkna med mig, säger Pelle. Då ler Måns sitt värsta varggrin och berättar för Pelle att han ska anmäla sig hos Konrad på KM-kontoret i Rackarbergen. Nej, förresten, säger Måns. Du kan anmäla dig direkt till mig här och nu. Det kostar bara 50 ynka kronor. Bill och Bull blir förvånade och säger att det bara kostar 10 kronor. Då fräser Måns att numera kostar det faktiskt 50 kronor. Ja, men det är allt jag har, säger Pelle och betalar snällt. Bra, då ses vi i parken sen, myser Måns. På Konrads kontor, som är kattmästerskapens högkvarter, sitter Konrad och Måns. Vi håller på att bli rika, säger Konrad. Vi har redan 200 spänn. Vi har mer ändå, för jag lurar Pelle och tog ut 50 kronor i anmälningsavgift, säger Måns med ett skratt. Ja, men då har vi 250 kronor. Det blir 125 kronor till oss var, säger Konrad. Men tänk om de andra får reda på att jag tar hälften av pengarna, utbrister Måns. Måns är orolig för att katterna inte ska tycka att det är rätt att en av de tävlande, han själv, får hälften av pengarna som betalats i tävlingsavgift. Men Konrad lugnar honom. Men det är klart att det är rätt. Det är ju du, Måns, som är stjärnan. Löparstjärnan. Ja, det fattar väl varenda katt. Vid ett träd ser vi Bill och Bull doppa bollar i burkar med svart färg. De verkar ha väldigt roligt, men nog verkar det vara en rätt underlig lek de håller på med. Det är kul, säger Bill. Just det, det blir kulor, säger Bull. I parken har de tävlande samlats. Måns delar ut stora nummerlappar. Pelle får nummer 13. Måns har gett sig själv nummer 1. Men 13 är ju ett olyckstal, säger Pelle. Vilken otur, Pelle, hojtar Bill.
Vilken olycka, Pelle, skränar Bull. Tror du på sånt skrock, undrar Måns retsamt. Här hoppar vi inte över några tal, här hoppar vi bara höjdhopp och längdhopp. Ja, just precis, höjdlopp och längdlopp, påstår Bill. Ja, precis, höjdskrock och längdhopp, menar Bull. Pelle tänker för sig själv att skrock egentligen bara är dumheter. Han ska nog visa dem att han klarar sig ändå. Nu har publiken börjat strömma till. Det har kommit katter från alla håll. Det drar ihop sig till första grenen. Kulstötning. Konrad ropar ut de tävlandes namn. Måns, Maja, Trisse och Pelle. Svanslös. Det är Måns som börjar. Han kliver fram, bugar sig åt alla håll. Publiken applåderar. Bill och Bull räcker fram en kula åt Måns. Han väger den i tassarna, flyttar den från höger till vänster tass och tillbaka igen. Man kan inte tro annat än att det är en mycket tung kula. Nu stöter Måns iväg kulan. Den far i en lång båge genom luften. Vilket fint kast! Det går som ett sus genom publiken. Såg ni så lätt den flög, hojtar Bill. Nästan som en boll, säger Bull. Alla skrattar och Måns ser helt nöjd ut när han gissar att han gjort ett kast på minst 14 meter. Men Konrad mäter med måttband och ropar. 13 meter, bästa resultatet hittills. Ja, men det är väl självklart, det är ju bara han som har kastat hittills, viskar Maja. Nu är det Majas tur. Bull ger en kula till henne. Under publikens jubel så stöter hon iväg kulan över 13 meter. Fusk! Skriker Måns och blänger ilsket på Bill och Bull. Fusk! Fusk! Vrålar Bill och Bull på en gång. Nej, säger Maja. Jag fuskar inte, men händelsevis så är jag rätt stark. Och nu vill jag kasta mig baktassan också. Nej, men det går inte, lilla gumman. Nu får allt lugna ner dig, säger Konrad. Du kastar 14 meter och leder tävlingen. Nu ropar Konrad att det är Trisses tur. Men Trisse har börjat äta maten han har med sig och säger att han inte har tid. Då kallar Konrad på Pelle istället. Hopp, jag är beredd, säger Pelle. Men var är kulan? Ja, ett ögonblick, svarar Konrad. Var tog kulan vägen? Ja, här är den, säger Måns som har en tung kula i tassarna. Det märks att han knappt orkar hålla den när han lättad lämnar över den till Pelle. Och det var väldigt vad den var tung. Det här skulle jag inte gett mig in i, tänker Pelle. Pelle gör likadant som han sett Måns göra. Han väger kulan i tassarna och flyttar den fram och tillbaka mellan framtassarna. Av någon anledning så går det inte alls lika lätt för Pelle som för Måns. Men det har Pelle inte tid att tänka på nu. Han samlar sig och stöter iväg kulan allt vad han orkar. Men kulan kommer inte långt. En meter, ropar Konrad. Mina damer och herrar, ropar Konrad. Resultatet av kulstötningen blev att Måns har vunnit herrklassen. Bravo! Ropar Måns själv och blänger med gnistrande ögon på Bill och Bull. Hurra för Måns! Hurra för Måns! Ropar Bill och Bull. I damklassen segrade Maja, meddelar Konrad. Åja, så vitt jag vet så var jag bäst av alla, säger Maja. Mycket bättre än den där Måns. Bravo, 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 ropas det överallt i publiken. Sämst blev Pelle, säger Konrad och fortsätter. Men det var väl inget annat att vänta. Pelle har satt nytt rekord. Årets sämsta resultat. Nu ska det bli höjdhopp.
Maja hoppar först och gör ett tjusigt hopp högt över ribban. Sen gör Trisse ett försök men ramlar pladask på magen. Hoppsan! Jag åt visst lite för mycket före hoppet, säger han. Sen kommer turen till Bill och Bull som hoppar under ribban istället för över den. Jag ska visa er hur man hoppar, säger Måns. Men han landar rakt på ribban. Vinnare i herrklassen blev Måns, säger Konrad. Bu, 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 ropar publiken. Måns rev ju ribban. Naha, ja, okej då. Ja, då har vi bara en vinnare i höjdhoppet och det är Maja, säger Konrad. Alla utom Måns applåderar. Konrad hojtar att det är dags för löpning på 800 meter. Då smyger sig Måns bakom Maja och sticker henne i tassen med ett häftstift. Aj! Skriker Maja. Min tass! Hon hoppar runt på en tass. Antagligen en geting, säger Måns. Se, där flyger den iväg. Var? Snyftar Maja. Ja, där uppe, svarar Måns och pekar rakt upp bland molnen. Katterna som ska delta i 800 metersloppet börjar göra sig klara nu och det är Pelle, Måns, Trisse och Murre som ska tävla. De flesta tror att Måns blir vinnaren nu när Maja inte kan springa. Och lika många tror att Pelle kommer att bli sist. Snart får vi se om det stämmer. Där går startskottet. Måns tar genast ledningen. I första kurvan ligger han 10 meter före de andra som ligger i jämnbredd. I andra kurvan ökar han försprånget. Och Pelle ligger sist. Då hör man Maja ropa. Heja Pelle! Heja Pelle! Det är märkligt. Det är som om Pelle får nya krafter. Pelle låtsas att han har en stor otäck hund efter sig. Pelle har sin chans nu och han tar den. Han springer förbi Måns och allt fler hejar på Pelle. Det är 200 meter kvar. Måns närmar sig med en fruktansvärd fart. Meter efter meter kommer han allt närmare Pelle. 100 meter kvar, 75 meter kvar, 50 meter kvar. Och nu springer de över mållinjen precis på samma gång. Det verkar som båda har vunnit, eller? Ja, jag vann! Flämtar Måns. Pelle vann, svarar publiken. Måns vann, ropar Konrad. Fråga Maja, hon kan reglerna, svarar publiken. Fråga henne! Är det inte den som kommer först över mållinjen som vinner? Säger Maja med hög röst. Jo, skriker publiken. Då vann Pelle, säger Maja. För han var helt och hållet över mållinjen medan Måns svans ännu var bakom den. Naturligtvis är det så. Maja kan verkligen reglerna för kattlöpning. Bravo! Ropar publiken. Bravo Pelle svanslös! Mitt i allt jubel händer något konstigt. Bill och Bull står med varsin kula. Bill bollar med sin hur lätt som helst, medan Bull knappt orkar bära sin. Vad är det där för mystiska kulor? Undrar Pelle. Fanns det två olika kulor i kulstötningstävlingen? Ja, visst, säger Bill. En lätt och en tung. Den tunga gav ju Måns till dig, säger Bull. Ja, den lätta kastar ju Måns själv, säger Bill. Tyst era dumskallar, viskar Måns till Bill och Bull. Nu förstår Maja vad det var för en geting som stack henne i tassen och berättar för publiken att hon tror att det var Måns. En som fuskare, bu för Måns, ropar publiken. Måns ska diskas och Konrad får aldrig vara domare igen. Det är rättvist, säger Pelle. Vem ska diska,
säger Bill. Ska vi fiska? Säger Bull. Hurra för Pelle, du är bättre än Måns, ropar publiken. Pelle känner sig plötsligt större än innan. Han vann över Måns på 800 meter och nu har han vågat sätta honom och Konrad på plats. Nu, när publiken jublar, känner han sig inte osäker längre. Alla katter kom överens om att lära fuskarna en läxa. Först ska Konrad och Måns betala tillbaka anmälningsavgifterna. Sen får fuskarna i uppdrag att städa hela parken. Konrad och Måns ser inte glada ut för det är en stor park och det ligger massor av skräp på marken. Hur känner sig Pelle nu, tror du? Jo, Pelle är lycklig som vunnit tack vare att han är svanslös.